HF har blandat och gett. Man kan väl säga att det är ömsom vin, ömsom vatten. Man har varvat stundtals fantastiska prestationer mot allsvenska lag som Hammarby med direkta bottennapp mot division 1-laget Helsingör till exempel. Men ett finurligt kortpassningsspel, men defensiven har haft en hel del mer att önska. Förväntningarna brukar traditionellt vara stora i Helsingborg, men just i år så är de ganska lågt ställda, för att helsingborgarna vet förutsättningarna, att det är inget ekonomiskt starkt Helsingborgs IF längre, och förutsättningarna för att prestera är därefter, så att man vill ganska mycket från supporterhåll, men vet också att det kan bli svårt att ens klara en bättre position än förra årets åttonde plats. Henrik Larsson, HF-managern, vill väl blanda spelet mer än vad han gjorde förra året. Det var ganska statiskt med ytterbackar som var just ytterbackar. Nu vill han blanda upp mer, har fått in värvningar i form av Adam Eriksson och Viktor Ljung, två från Falkenberg respektive Halmstad, två hallänningar som har kommit över åsen, som ska komma upp mer i banan och komma till inlägg till anfallskonstellationen, vilken det nu blir. Jordan Larsson är väl första val, men vem som står vid sidan av honom, troligtvis Linus Hallenius, men vi får se. Blandat spel. Henrik Larsson pratar också om att man ska vara rädd för den långa bollen, det vill säga att gärna kortpassningsspel, finurligt, men den där tjongbollen, ja, den är tillåten den också. Tittar vi på planen så är det väl vem ska spela i anfallet tillsammans med Jordan Larsson. Kommer Darijan Bojanic att få en säsong där han spelar 30 matcher och 90 minuter i varje, vilket inte tidigare har varit fallet, för de fötterna behövs. Och vid sidan av planen så är det ju tyvärr oerhört mycket prat om ekonomi. Ljuspunkten kring Helsingborgs IF är väl egentligen en ny arena som håller på att byggas här uppe på Slänten i Helsingborg. Nya Olympia. Det pratas mycket om Jordan Larsson som son till HF-manager Henrik Larsson, som ni kanske vet. Men framförallt kanske Darijan Bojanic, de tekniska fötterna på det centrala mittfältet som är så oerhört viktiga för att HF ska få fart på sitt anfallsspel. Sen har Mustafa Seydan, också en Högaborgsprodukt från plantskolan här i Helsingborg, kommit in. Kommer till en början att spela för akademin, division 2-laget som finns i organisationen också. Men kommer han i form efter sin session i engelska Aston Villa, så kan det också bli ett tekniskt utropstecken.